David Webb. That's your real name. Turismen är viktig för skärgårdsregionerna och färjor är nödvändiga för transporterna. Men de flesta passagerare är inte på väg någonstans. Det är nattklubbar och tax-free sprit som har lockat dem ombord. Färjorna har därför blivit mångdubbelt större för att få plats med passagerare som inte är på väg någonstans. Och de kör fort för att klara tidtabellen och göra sin rundtur på 24 timmar. Svallvågorna är inte det egentliga problemet. Problemet är tryckvågorna som skapas då de stora fartygskroven förflyttar vattenmassor enligt Arkimedes princip och far fram i hög fart genom känslig skärgårdsnatur. Tryckvågen från en färja sätter vattnet i en gungning som orsakar starka undervattenströmmar långt efter att färjan har passerat. Detta skapar kraftig erosion då det rör om i bottensedimentet. Det spolar bort växtlighet och fiskrom. Den här viken är en av många områden där färjornas tryckvåg gör att vattnet forsar fram och tillbaka så frekvent att bottensedimentet aldrig hinner sjunka. Det är grumligt dygnet runt. Tryckvågen är exakt samma fenomen som en tsunami i mindre skala. Skärgårdsborna säger att sjön andas tre gånger när en färja passerar. Strömmande vatten orsakar en stark erosion som drar upp bottensediment. Det grumlar upp vattnet så att inget solljus når ner. Enbart på norra Fögle är det 50 kvadratkilometer som skadas svårt av färjorna varje dygn. Tryckvågens största skadliga effekt sker under vattenytan. Ovanytan lämnar den synliga spår i form av uddar, näs och båthus som har spolats bort. Stora landmassor har eroderats så att trädrötter har exponerats och strandlinjen kantas av döda träd. No, in Norway, it's a little bit like in Belgium, the bread that you buy in the shop. So the homemade is really good, and when you heat it, you just eat it really good. And in Norway, Norway is a little bit better.
Finnish and the bread from Åland is... Maybe it's because of the food, I don't know. Maybe. Färjorna behöver sänka hastigheten vid känsliga platser. Denna enkla åtgärd skulle medföra avgörande ekologiska vinster. Fartyg med stort deplacement och hög fart borde framföras sparsmakat och hänsynsfullt inomskärs. Och man kan ju fråga sig om rena fest- och shoppingresor då är värda sitt ekologiska pris.